välkommen till Bubbel och vin med Christer och Sita. Välkomna. Från Spanien och vårt lilla nya hus. Där det en gång började. Ja, fast inte Spanien. Huset. I Spanien är inte huset. Precis. Nej. Och självklart måste vi prova rött vin istället där du fram eller vissa sånt där. Spanskt vin. Kanske måste hålla upp rösten lite eftersom vi är utomhus. Så. Ja, precis. Spanskt vin. Faustino. En kändis en på riktigt, bolaget. Ja, en riktigt känd spanjor. 100% Tempranillo. Får ni stå ut med att åka förbi lite bilar här utanför så det kanske försvinner någon sekund med ljud emellanåt. Vi har varit på en affär som heter Alcampo, inte Systembolaget. Och införskaffat den här Faustino 1, en 2011, eller hur? Ja. Och det görs en Riojavin, då såklart. Ja. Och till det så tänkte vi äta lite brödbitar här, så vi har tagit lite pann. Och lite ost här. Så det blir bara väldigt... Eftermiddagsfika i Spanien. Ja. Mm. Och självklart lite vin då till det. Ja. Vad säger vi om Rioja då? Rioja är ju ett av Spaniens två regioner. Det kommer hända grejer här hela tiden, det får vi vara med på. Ja. Vår granne Anna här, till exempel. En av Spaniens två regioner som är godkända kända klassificeringar. Den här inspelningen kommer bli en enda lång blooper, kan jag säga. Ja. Men det blir nog bra. Vad sa vi? Ja, men Rioja är ju alltså en av Spaniens två vinregioner som har klassificering på sina viner. Och godkända klassificeringar, ska man säga. För de andra har klassificeringar, men de är inte godkända enligt de här spanska reglerna. Reglerna. Nej, precis. Den andra är Priorat, eller hur? Det andra Priorat, som ligger i Barcelona. Ja. Rioja ligger centralt i Spanien, kan vi lite slarvigt kalla det för. Mm. Och nu gäller det att skynda så här innan vi hinner med hundar och allt möjligt. Mm. Om ni väntar lite så ska jag flytta kameran lite närmare så får vi lite. Vi klipper. Du är tyst. Hej och välkommen till Bubbel och vin igen. Nu välkomna. Hoppas vi kommer lite närmare oss och att vi kanske kan höra vad vi säger. Mm. Vi provade spela in alldeles nyss och bilar for, hundar skällde, grannar pratade. Det gick inte, vi kände att det här går inte. Så vi börjar om. Ja. Vi ska alltså prova en Rioja idag. Den här lilla gubben, Faustino. Ja. Rioja då, det är ett av Spaniens klassificerade, två som har klassificeringar. Känner klassificerade spanska regler. Och det andra är Priorat då. Mm. Rioja då, det är ju känt för Tempranillo. Framförallt. Och sina röda fatlagrade viner. Mm. Lite kraftfulla. Vanilj. Choklad. Choklad. Ja. Fat. Lite fat, ja precis. Precis. Så det jag tänkte prova idag då. Till det tänkte vi prova med en liten pann. Bröd. Lite bröd vi har köpt. Bara rustika. Ja, precis. Mm. Och så har vi lite muggelost och lite manchego kanske. Och... Ja, till manchego och en brie kanske. Ja, och någonting åt det hållet. Vi köpte en sån här färdig liten låda. Gäller att göra det enkelt för när man är här nere. Ja. Mm. Man kan göra det svårt också. Ja, nyss var det svårt. Ja. Nu var det mycket lättare. Och vad gillar vi våra vinglas då? Ja, vi har tyvärr inte fått våra grejer. Nej, så det här är det som varit kvar av de som bodde här förut. Ja, och det här bakom oss är alltså ingången till vårt hus. Ja. Och som sagt, det som står i möbler, det vi sitter på idag, det är det de lämnade. Mm. Sen imorgon får vi möbler. Det vi dricker ur, det är ju konjakskuper. Ja, men det har väl funkat rätt bra med den här inåtgående så att vi får upp lite doft och så vidare. Ja, men precis. Som det är på vinglas. Vi har ju druckit vin några dagar i de här också. Och det har gått jättebra. Vi doftar. Till och med champagne. Mm. Vanilj. Det är vanilj och lite bär var också. Ja, lite fruktig. Kanske lite kanske lingon, kan det vara det? Ja, du får sätta ord på det för det kan inte jag. Nej, jag har mycket blommor i vårt trädgård också, mycket flugor i dag. Ja, i blommorna. Precis. Men vi får smaka. Jajamän. Det här var bra. Riktigt bra. Den här är alltså från 2011.
Lagom sträv. Ja, precis. Ja, så den har ju fått lägga till sig lite grann. Mm. Och det här var också en sån här, många flaskor står ju på hyllorna. Mm. Den här hittade jag faktiskt i en kyl. I en kyl på Alcampo. Vi provar den med lite bröd. Ja, men vi gör det. Och Philadelphia ost kan sägas. Ja, hur vart det? Ja. Försvann lite. Kan jag tycka. Ja, det var ganska len. Det var nog det gräddiga osten. Ja. Jag tror att vi kanske måste ha en lite skarpare ost här. Mm. Vi har lite manchego här. Jag tror att vi tar den är lite saltare. Mm. Så. Det får bli det andra provet. Det får bli det andra provet. Mm. Ja, ganska mild manchego. Mm. Tror det kommer funka bra. Mm. Det gjorde jag. Den där gifte sig. Mm, ja. Mm, jättebra. Jag tror att det kan passa till lite sådana här tapasrätter. Ja, och lite skinka och korv. Ja, och, precis. Men vad säger du om det här då? Ja, men alltså vi är inte riktigt klar på. Den fanns bara som magnumflaska i Systembolaget i Sverige. Och då gick den på 399. Så att jag vet inte ens om den finns som 75 centiliters, men det här är en sån, finnas. Det borde det göra. Det borde finnas, det är frostad flaska. Så säg att den ligger på ungefär 200 kronor. Vi kommer att skriva som vanligt i texten här nere, vilket vin det är och numret det har. Mm. Stämmer inte exakt överens när vi köper i Spanien, men det här är ju så nära vi kan komma. Det får bli så nu 3 veckor när vi är här. Ja, och det här är ju en Gran Reserva, den som är lagrad längst av det är inte en kransa, det är inte en reserva, utan det är en grannreserva. Om jag kommer ihåg det så är det minst 5 år totalt som det ska ligga i på ekfat. Först ekfat och sen flaska. Men den här har ju fått några år till också. Ja, men den var riktigt bra. Den var jättebra. Ska vi skåla på det? Jag tycker att vi nöjer oss så. Ja. En liten kortis första gången här från vårt hus i Spanien. Ja, och ni ska bara se, normalt har vi stativ och grejer och så här. Mm. Men idag står det på en stege, kameran. Precis. Men det funkar ju också. Jajamän. Skål, trevlig helg. Vi hörs.